sätt er ner och håll käften, för det här kan vara sista gången jag säger någonting på TV. Det var ju många som var sura på Hovet förra året för att de inte ställde sig upp när Adam Pålsson intervjuade dem. Så jävla orättvist, för faktum är att de stod upp. Nej, men jag ska inte hacka mig på, jag ska inte hacka mig på Hovet, för det går ju emot barnkonventionen. Nej, de kunde tyvärr inte vara här ikväll, killarna, för de har simskolan tidigt imorgon. Den där baddaren tar inte sig själva! Men jag vet att det var många som kände så med mig förra året, att fan, nu kan inte hiphopen bli vitare. Då kom Fricky och bara, håll min kosa! Det förr var ju rapp, bilbrände, pitbull, terriers, gata. Nu är det för fan längdskidåkning, blåbärshoppa och liftkort. Nej, men du är ju rappens Roger Pontaras. Och jag älskar dig, Fricky. Jag älskar, jag tycker du är bäst. Det hade aldrig kunnat ana att en vit kille med läsglasögon älskar Fricky. Nej, men så är det ju. Sveriges vitaste publik. Alltså, nynassarna ronkar till publikbilder från när du spelar på Storsjöyran. Sverige åt svenskarna. Släpp det nu. Okej. Robin har släppt nytt i samarbete med Red Bull. Ni vet, som ger en vingar. Eller som Robin säger, ger mig pengar. Nu vet Kapten Röd gjorde den här turnén 100-lappen. Kostar 100 spänn att gå in. Nu ska Robin göra en konsert på sin turné månadslönen. Fy fan vad dyrt det är. Alltså, man får en jävla månadslön. Det är vilket jobb man skulle behöva ha. Typ, man får ju vara perukmakare åt Håkan Hellström om det ska gå. Little Jinder är sur. Hör och häpna. Hon är inte nominerad till 80 år, så hon är inte här. Men jag vet att du tittar, Josefin, så lyssna noga nu. Du har ju kallat den här galan för en barngala för jävla barnmusik. På tal om barnmusik, hur var det din låt gick nu igen, Josefin? Tog med texten här, inte för att den var så svår att memorera. Jag tycker bara rätt ska vara rätt. 1, 2, 3, 4. Vem är du, Pinocchio? 5, 6, 7, 8. Allt du sa, Pinocchio. Vad är det för jävla Disney on Spice? Okej. Junior Briell, Humle och Dumle. Fan, när jag hör Junior Briell tänker jag så, fan vad bra Kent var. Man är inte in, det är bara för att man knullar sin bror. ZE, du har haft ett bra år. ZE, eller som jag kallar dig, pyttelilla Alfadji. Nej, men han blev ju så besviken här bakom ZE när han fattat att Green Room är ju ingen odling. Det är ju bara ett rum. Den absolut största musikhändelsen i år var ändå Mr. Coolgate. Kommer ni ihåg det? Ja, men det var den här rapparen som skrev en låt med lite så framfusig text. Och du vet, vissa gick ju taket och menade att den uppmanade till pedofili och till och med kunde få folk att börja ligga med barn. Det är lite lustigt, för mig var det faktiskt precis tvärtom. När jag hörde den kände jag, nej, nu gör jag slut med Noel Flike. Det jag håller på med, det är fan inte okej. Sist men allra störst, Håkan Hellström, vart är du, din jävel? Jag har en sak att säga till dig! Din nya skiva Illusioner, alltså fy fan vad bra den är. Alltså, den är så jävla bra, allt är förlåtet, jag älskar dig, gubben. Du är bäst, Göteborg, forever, sys i helvetet. Nu ska jag gå och dricka Kapten Röds kroppslängd i etanol, har det gött?